Tja allesammans, välkomna till en utmaning. Idag ska vi äta citron. Ja, vi tar 2 var och vi skär kärnor i det. Ja, men det får vi inte. Okej, då börjar vi. Jag tar min största. Och det här kommer bli klipp. Jag ska bli här. Vi har en bunke och vi sitter också dit. Här är munken. Och om ni inte prenumererar på min kanal, ring alla. Och det så kan ni börja med. 1, vänta, klara, färdiga, kör. Jag får trycka ut det. Åh, tjena. Åh, shit. Åh, nu kommer du. Jag svider. Jag svider. Okej, vänta. Killar, YOLO. Jag ska tjena. Gilla äter mycket sug också. Hörni, nu jävlar. Nu jävlar. Fy fan. Ja, fy fan. Åh, fy fan. Är det min citron? Min läpp. Åh, fy fan. Ja, det är så det är så att det är en kvar också. Åh, fy fan. Jag visste på visst också. Hej. Hej, min läpp. Slut. Hej, min läpp. Alltså, jag kommer inte äta hela den här. För fan. Ni kan skicka en länk till min kanal. Skriv ja. Det här är inte. Testa aldrig här. Testa aldrig. Och suga ur saften med en citron. Och det droppar för det smakar. Ja. Shit, nu kommer. Nu får ta skvallret på min. Vänta. Jag lyckas inte på ögonen. Jag måste visa mig för kameran när jag käkar det här. För vad? För fan. Fy fan. Jag vill äta spien. Vilket av skalet med? Nej. Fy fan. Jag tror det är aldrig mer för äta det här. Se om det kommer ut något bra. Okej,
Okej, nu ska jag ta jättestor tugga. Min ligger här inne. Jag orkar. Åh! Jag ska avsluta den här videon snart. Ja. Men hej då! Så tycker jag inte det. Likea på den här på det värsta. Ja, hej då!